Ja, hej och välkomna till Inet. Det är jag som är Johan och idag så ska vi hjälpa dig välja gaming-laptop. Inte svårare än så. Med mig har jag Lenovo Legion Y740 som ni säkert sett oss se tidigare på mässor. Det här är ju en del av deras nya Legion-serie där de gjort om hela designen och den kommer vi gå igenom nu. Och Legion-serien har vi ju haft i till exempel Y530 innan och 7-serien då som den här är en del av är helt enkelt bara ett lyxigare alternativ med högre prestanda och lite schysstare materialval. Och de två modellerna vi har av Y740, vilket är en 15-tummare och en 17-tummare identiska utöver då det som är lite självklart och det är ju storleken på skärmen, vilket även medföljer med en annan vikt och så har vi även lite annat batteri. På denna är det 5 timmar och på 17-tummaren är det 6 timmars batteritid. Så med andra ord, kikar du på någon av dem så kommer den här videon applicera på båda för de är identiska i övrigt. Hoppas jag, för det här kommer ju ligga permanent på YouTube. Börjar vi med utsidan och kika på vad jag omnämnde förut som Legions nya formspråk. Så innebär det att skärmarna sitter förskjutna en bit och att vi har interfacet här bak. Vi kommer till det snart. Och de har även siktat på ett lite mer subtilt utförande. Så har de loggan här på sniskan i spegelblank. Och så har de en liten RGB. Vi kan ta och lyfta och stänga den igen så ser ni belysningen här. Lite subtilt. Men i övrigt så är det bara ett riktigt cleant lock i metall med en slags gunmetal liknande färg på. Väldigt stilig. Och på tal om den här nya designen med förskjuten bak så kan vi ta och kika på den. Här bak så har vi utblås och så har vi de flesta av våra anslutningar. Vi har mini-DP 1.4, en HDMI 2.0, en USB 3.0 som är bredvid en vanlig Ethernet-port. En nätverkskort från Killer i denna. Då har vi även en USB 3.0 till. Sedan så har vi Lenovos vändbara strömanslutning, ett Kensington-lås och ytterligare ett utblås. Värt notera är att det finns LED-er till alla de här anslutningarna så att du sent om kvällen när du ska stänga ner den så har du några sekunder på dig att se vart du ska sätta din anslutning när du lutar dig fram bakom skärmen. Hoppar vi över till vänstersidan så ser vi att vi har ytterligare ett utblås tillsammans med en 3,5 mm mikrofon och hörlurskombo samt en USB-C med Thunderbolt 3. Och längst ut på kanten här under till så ser vi även att vi har våra högtalare, en på vardera sida. Och fortsätter vi längs högersidan så ser vi att vi har Lenovos berömda reset-knapp. Och så har vi även en USB 3.1 igen 2 som inte är USB-C. Detta är framförallt tänkt för till exempel flashlagring där du då vill ha nytta av 10 gigabit per sekund. Och till höger om den så har vi vårt sista utblås. Och för dig som undrar hur jobbig den är att bära omkring på så kan vi säga att den är drygt 3 cm där den är som absolut tjockast här vid gångjärnet. Vi har nämligen en gummifot på motsvarande del på undersidan. Och så väger den cirka 2,2 kilo. Och nu är det ju dags att öppna den och vi kan glatt meddela att det går att göra med ett enda finger. Ja, den går också att fälla bak hela vägen för dig som brukar gamea när du sitter på huk ovanför din dator. Och tar vi och kika på skärmen så är det ju en gaming-anpassad skärm i och med att det är en gamingdator. Det är en Full HD 15,6 tums IPS-panel med 144 Hz uppdateringsfrekvens och G-Sync så att du tillsammans med ditt Max-Q 2070 här får en lenare upplevelse. Och jag själv tycker det här är rätt väg att gå att köra en Full HD för bärbar gaming för då kommer du få riktigt hög FPS samtidigt som du har bra detaljrikedom per storlek i och med att det här fortfarande är en liten skärm trots allt. Som ni ser så har vi relativt tunna skärmkanter runt om alla 3 övre delarna. Men här nere så har vi en tjockare och detta är då för att kunna flytta ner webbkameran och behålla ett snyggare intryck på det du faktiskt ser runt om och här uppe. Hoppar vi ner till tangentbordet så kan vi börja med att säga att hela underredet här är i metall. Vi har belysning här på powerknappen och samma belysning gäller även för hela tangentbordet. Som vanligt med Lenovo ser de glada brytarna och tycker du om att skriva på sånt här tangentbord så kommer du tycka det här är alldeles utmärkt. Det har både gott om travel men framförallt ett väldigt distinkt nedslag, lite åt det klickare hållet, väldigt trevligt att använda. Detta tangentbordet är spilltåligt men det är också en annan liten rolig grej. Det är nämligen så att det går att styra med IQ, alltså själva belysningen. Och IQ är ju Corsairs programvara och med andra ord kommer du nu kunna synka ditt tangentbord tillsammans med Corsair-produkter. För dig som till exempel har en Corsair-mus som vi har här så är detta ett mycket välkommet tillskott. Och nedanför tangentbordet så hittar vi vår touchpad. Den har dessvärre inte RGB men vi klarar oss ändå för den har nämligen Windows Precision Drivers.
Lika med att vi får väldigt bra precision och att vi kan använda alla deras gester. Som en extra bonus har vi även 2 stycken fysiska knappar. Jag personligen tycker detta är klockrent att använda när man väl har plats för det. För det gör det helt enkelt mycket enklare att markera och flytta grejer i mitt tycke. Så väldigt trevligt tillskott även där. Och det får vi sammanfatta Lenovo i740. Det är ett trevligt tillskott på spelmarknaden för dig som är ute efter en gaming-laptop. Just våra modeller har ju en i7-8750H, vilket är en 6-kärnig processor med 12 trådar, så vi har gott om både spelprestanda och allmän prestanda. Sedan så har vi även som tidigare nämnt Nvidia RTX 2070 Max Q-Design. Och utöver det så har vi 16 GB DDR4 och det är 2 stycken 8 GB stickor som kör i 2667 MHz. Och så har vi såklart lagring också. Det är en 512 GB NVMe-disk tillsammans med en 1 TB hårddisk. Och vill du själv köpa Lenovo i740 i 15 tums eller 17 tums utförandet så hittar du självklart länkar till dem i beskrivningen nedan. Annars så vill jag gärna att du kommenterar vad du tycker om deras nya designspråk. Jag tycker om det, men jag vill jättegärna veta vad du tycker om det också så att jag kan säga till dem vad de ska göra bättre nästa gång. Ja, jag är Johan på Inet och vi ses i nästa video. Ha det gott tills dess. Hej!